Den här videon presenteras av iMove.se. Abonnera på en begagnad elbil där allting ingår, inklusive fria mil i 12 eller 18 månader på iMove.se. Hallå, hallå, Kristoffer från Elbilsmagasinet här. Jag befinner mig i norra Uppsala idag med en Volkswagen ID.7 Tourer Pro S är det här. Och det gör jag för att det är internationella presskörningen av Tourer och Pro S och GTX. Och det är i Stockholm, de har gett oss massor med tid. Så jag kände att jag måste åka hit och göra ett räckviddstest med den här bilen. För den här bilen, den ska komma 690 km enligt WLTP. Det här Pro S betyder ju att den har ett större batteri än vad Pro har. Pro har ju Volkswagens vanliga på 77 kWh. Det här är på 86 kWh netto. 91 kWh brutto. Och den har motorn i bak. Det är en enkel, eller den har bara en motor. 210 kW, 286 hästar. GTX:en, den har ju även en motor i fram. Och den kommer jag låna en längre tid sen när det väl, när jag får möjlighet till det. Och då ska vi köra husvagn och lite grejer med den. Men idag så ska vi se hur långt kommer man om man har en Pro S Tourer. Vi hoppar in på en gång tänker jag. Så här inne i bilen så har vi 74% i batteriet. Temperaturen är på 20 grader. Vi återställer trippen. Och sen så lägger vi i B-läget. För det är det jag alltid kör på. Och sen rullar vi. Jag ska köra 20 här också. För jag brukar ju faktiskt göra det på Volkswagen-bilarna. Ska vi se om vi kommer ut här. Det är ju ändå begränsad tid. Även om jag har gott om tid. Så därför tänker jag att... Eller det är därför jag kanske verkar lite stressad. För att jag vill komma iväg. Men vi ska naturligtvis köra i 90 och i 120. Så nu ska jag ut på E4 och köra 90 alltså. Vad det blir enligt GPS har jag faktiskt inte kollat. Det får jag göra. Så meddelar jag det er när vi är uppe i Tierp helt enkelt. Jag är i Tierp nu. Och jag har farthållaren på 92 km i timmen. För det blir 90 enligt GPS. Enligt bilen så har jag åkt 54 km just nu, vilket brukar vara ganska vanligt. Jag har 65% kvar i batteriet, så vi har gjort av med 9% för att ta oss upp hit till Tierp. Förbrukningen ligger just nu på 14,8 kWh per 100 km. Det tycker jag är riktigt, riktigt bra för en 4,96 meter lång kombi. Vi får väl se vad slutsiffran blir när vi kommer ner till Uppsala helt enkelt. Det vad jag skulle säga också är att det är 24 grader varmt idag. Och det blåser typ ingenting. Det är liksom absolut perfekt fantastiskt väder för att få det bästa förbrukningen man kan få. Jag skulle inte bli förvånad om det här blir nummer ett på min räckviddstabell. Däcken. 255, 40 bak, 20 bak. I fram så är de 235, 45, 20. Så att det är väl typ det som skulle kunna göra det bättre då, så att säga. Att man har 19 tummar istället. Men annars så är förhållandena fantastiskt bra. Då är jag tillbaka i Uppsala nu då och jag har en förbrukning på exakt 14 kWh per 100 km. Riktigt bra. Jag har kört 110 km enligt bilen, vilket sträckan också är, så att det är det jag kommer använda mig av. En timme 17 minuter, 56% i batteriet, så vi gick från 74% till 56%. Nu börjar det bli lite rusningstrafik här för att klockan är 15.34 så att folk börjar sluta jobbet. Men det gör inget för att nu ska vi åka lagligt, alltså 120 på den här motorvägen, så nu kommer vi inte blocka någon. Så att vi tar och gör det och så möts vi i Tierp igen. Det är dags för Tierp igen och jag har 43% kvar i batteriet. Vilket betyder att vi gör med 13% då för att åka de här 55 kilometrarna har det blivit nu enligt bilen. Spännande. Vi har en förbrukning på 19 kWh per 100 km. Jag är fullt medveten om att den sjönk en del här nu när vi bromsade in här. Men vi kommer gasa upp på den sidan sen så att det kommer att vara balansera ut sig som sagt. Tagit 13 minuter, 43% i batteriet. Jag vet inte, har jag så mycket mer att säga? Jag tror inte det. Jag kommer inte göra någon laddningstest i slutet för att jag har inte tid för det. Klockan är 4:05 och bilen ska vara i Lidingö vid 18-tiden igen så att det kommer bli tajt.
Men plus att, så att jag hinner inte köra ner till 10% och sen ladda upp igen. Men räckvidden som sagt, det är vi snart klara med. Tillbaka i Uppsala igen nu då, och vi har 18,7 kWh per 100 km i förbrukning. Helt okej ändå. Det är bra. Vi har kört 110 km enligt bilen, vilket vi också har. En timme och två minuter tog det. En timme och en minut tror jag det stod, men det har hunnit stå till tydligen. Och jag har 32% i batteriet. Så vi gick från 56 till 32%. Som sagt, det blir ingen laddning för att jag kommer inte hinna det. Så att vi går till tabellen helt klart, eller just nu tänker jag. Ska vi ta en titt på resultatet då, för att det blev bra. Om vi börjar med 90-sträckan då, så fick vi en förbrukning på 141 wattimmar per kilometer. Vilket är väldigt nära det som Volkswagen visade själva i bilen. Volkswagen är duktiga på att visa rätt förbrukning. Det finns ju ingen standard på vad det är man ska visa i den där förbrukningssiffran. Så vissa lägger ju både till och vissa tar bort. Men Volkswagen är rätt duktiga. Och det ser vi här. Med 100% i batteriet så skulle jag alltså komma 611 km om jag åkte i 90. Med 80% i batteriet skulle jag komma 489 km. Och med 70% i batteriet, det är 10-80-spannet, att man kör ner till 10% och så laddar man upp till 80%, så skulle jag komma 428 km. Och det här är bra. Det finns inte så mycket annat att säga om det. Det är jättebra. Det är topp 5 på min lista över vår sommarbilar. Eller sommartester som har gjorts. Alla bilar som ni ser här är ju, har ju bara en motor. Utom Teslorna och Volvon klarade sig bra i 90 också. Men i övrigt så har ju alla bilar en motor. Men ID7 Tourer Pro S vad det nu var, kommer ju absolut längst. Och det är också bland de största bilarna där som har en motor. Så det är jättebra jobbat. Tar vi en titt på 120 istället, så får vi en förbrukning på 188 wattimmar per kilometer. Också det är nära det som visades i bilen. Och med 100% av batteriet så skulle vi alltså komma 458 kilometer. Med 80% i batteriet så skulle vi komma 367 kilometer. Och med 70% i batteriet, igen det här 10-80-spannet, så ligger vi på 321 kilometer. Och i 120 km i timmen så hamnar den på en fjärde placering. Byter plats med Mercedes EQA, den här senaste som jag körde, som är från 2024. Och rent krasst, här har vi en stor familjekombi som ganska enkelt kommer över 30 mil i 120. Och jag tänker att nu är det ju inte så många sträckor i Sverige som är 120, utan de flesta är ju 110. Man kanske kör lite mer blandad körning också. Alltså 35-40 mil tänker jag är inga som helst problem. Och skulle vi verkligen köra blandad körning, att man kör lite landsväg och så, då såg vi ju i min första provkörning där, jag körde 43 mil där och det var 15-20% kvar i batteriet. Det här är ju verkligen en långkörare. Och det är bara att gratulera Volkswagen egentligen. Jag har ju sagt det, att jag kommer låna en Volkswagen ID.7 Tourer GTX så fort det finns möjlighet. Jag har anmält intresse för den. Jag har anmält intresse för drag, så att vi ska göra räckviddstest utan husvagn. Vi ska göra räckviddstest med husvagn. Brorsans husvagn väger i 1370, vilket är perfekt eftersom den får dra 1400. Och så ska vi naturligtvis göra massa andra roliga saker också med den. Men det blir i en framtida video när jag har den på lån. Just nu så får ni ha det så fint, så hörs och ses vi i en annan video. Hej på er!